Vi har fått nys om ett vatten där det ska simma extremt stora regnbågar. De här fiskarna, de fightar helt brutalt. De bara sprutar ut lina och de älskar att hoppa upp i luften. Vi kommer börja med att fiska efter de här stora regnbågarna från en båt. Och sen så kommer vi tackla om och meta efter dem med både bottenmete och flötmete. I teorin så låter vår plan riktigt bra. Och om den går i lås så kan allt hända. Men först ska vi läsa era kommentarer. Per skriver, kan ni fiska rendåge? Och nej, alltså det frågar vad du menar. Menar du regnbåge så ja, nej, det är bara skitfisk. Vi kommer aldrig någonsin fiska mer. Hooklife TV skriver, fiskar ni mycket off-cam? Och det gör vi faktiskt. Jag och Tobbe, vi fiskar typ hela tiden. Det är det enda vi gör, men vi har ju alltid en cam med oss. Minst en cam, om det händer någonting. Jenny, hon skriver, kan ni säga hej Linné? Hej Linné, nu ska vi fiska regnbåge. Solen skiner och det betyder ju regnbåge. Nej, det kommer ju efter regn. Ja, nu vet jag inte riktigt hur jag fick ihop det här. Men solen skiner dit vi har kommit idag. Vi har åkt hela vägen till Harasjömåla som ligger i Blekinge. Men jag har hört att det här ska vara ett riktigt tätt ställe om vi fångar stora och även mycket regnbåge. Jag ser att det står reception på stugan här borta. Så vi ska gå in och kolla. Kanske det är en liten fiskebutik där eller någonting. Det är alltid spännande inom fisket så här. Shoppa lite. Här har vi en massa powerbait. Och när jag har fiskat regnbåge tidigare så har det här varit jätteeffektivt att kasta ut ett mete med sån här. Men jag vet att jag har med mig sedan tidigare, eller jag har med mig hit. Du har laddat med powerbait? Jag har laddat med springpack. Så vi behöver inte köpa det just nu, men jag har resurser. Här var det ju hur mycket fiskegrejer som helst att kolla igenom. Och det är alltid så här, det finns ju alltid någonting man behöver. Och Tobbe har ju med sig powerbaits, vi ska ju meta. Men vad behöver man då? En spöhållare om man inte vill tälja. Så jag ska köpa en sån här spöhållare. Fäller upp smidigt, tryck ner i marken och sen spöet i där. Och här var det ju fäll. Det är nästan som man kommer tillbaka till ismetesäsongen. En sån här ålbjälla. Det är alltid nice att ha när man bottenmetar, för då märker man direkt när det smäller på. Det vet jag sedan förra gången vi metade. Det är sjukt roligt. Och sen en packe med såna här specialkrokar som är bra att fästa deg på. Så att nu tror jag vi känner oss redo. Vi har allt för metet och spinnfiske idag har vi redan med oss. Nu har vi anlänt till första sjön här som heter Hallagjulet. Det är lite roliga namn på vattnen här nere. Men vi har hyrt en roddbåt faktiskt. Det här blir lite nytt att fiska regnbåge från roddbåt. Ska börja spinnfiska här nu. Se om vi kan hitta vart fisken är. Berkeley, Trilén, fluorkarbon 100%. Måste ju rigga upp en bra tafs här. Och de sa där på receptionen att här sätter de upp fiskar upp till 4 kilo. Och de kan också även växa på sig. Så här kan man fånga en riktigt fin regnbåge. Och då vill man ha bra tafsmaterial som inte tappar den där drömfisken. Det är roddman Tobbe, jag litar på dig idag. Ja. Eller? Ja, jag har drott mycket i mina dagar så den här roddbåten, så jag är faktiskt ganska duktig på det. Härligt Tobbe, nu får man tillbaka så här gamla Team Galant-grundarkänslor här när vi var typ 12 år, eller åtminstone jag i alla fall. Och var ute och rodde så här och fiskade och draggade och sånt. Vi kanske ska börja och ro lite drag. Ja. Kanske vi kasta i spöna här redan. Berkeley har ju kommit med sådana här nya skedar från Masu som väger 2,8 gram eller vad det var. Så det här vill jag börja med. Jag tänker att jag börjar med den här som är hel orange. För jag menar, det passar ju Galant-loggan här. Här står det ju faktiskt tournament quality på de här Tobbe. Och vi har ju alltid tournament när vi fiskar. Små skeddrag brukar vara effektivt på regnbåge. Ta väl och kasta ut och se om Harasjömåla kan leverera fina bågar. Första kastet blir ett långt kast med tanke på att jag inte kommer veva utan Tobbe kommer ro. Nu håller jag spöna här så får Tobbe ro.
Där! Stort vak! Kolla! Stort vak där borta. Du Tobbe, det där var... Nu Ska vi kasta här? Ja, men vi vevar upp och kastar på det. Du kastar ju typ där plasket var nu. Hoppas jag hugger. Vi måste på... Oj! Tobbe! Nu kommer det ju typ få, eller? Jag hoppas det. Kör bra nu. Alltså, stå stilla så det inte knarrar i båten och sånt. Du! Det där var en regnbåge. Ja, det var nära båten. Nu blir man ju taggad. Nu har vi hittat ett ställe där de är. Den är på! Tobbe! Gör något! Fiska! Bra! Tobbe! Den högg! Ja, den högg, men den hade det typ i munnen, men det typ lite missade lite. Ja. Fy, den var ju också fin! Sjukt! Den kan komma igen. De är här! Det är det som är så bra med regnbågar, för att de kan ibland bara avslöja sig själva, hoppa upp i luften och plaska, och då vet man att det är flera regnbågar i det här området. Men jag vill bara nöta på här, kasta lite mer. Tobbe, jag har den! Har den? Jag har den! Jag högg den! Och den är fin! Ja, den är skitfin! Har vi hov? Ja. Nej! Jo, jag trodde den släppte. Tobbe! Rally! Helt oslagbart att få på en fin regnbåge. Den är jättefin! Jag drar hela båten, gör den. Vi har inte fiskat länge heller. Nej, vi har inte fiskat länge och redan haft ett nice hugg och den här fina fisken. Det här är riktigt fin fisk. Det gäller att vara bra. Kom hit nu. Yes! Bra! Du, det här är närmare 3 kilos fisk, va? Ja, jag tror det med. Den är superfin. Ja, bra kämpat, Edvin. Tack, det här börjar ju bra. Harekomola levererar direkt. Tar vi upp en snabb titt här, men titta fisken. Det är en superfin regnbåge. Alltså, den här väger, Tobbe. Det är 2,5 till 3 kilo någonstans där. Den kan vara 3 kilo. Och nu vill den igen. Sådär, nu fick vi en titt på den. Så ska jag koka av den snabbt här. Så får den åka hem igen. Helt oskadd. Perfekt krokad med den här enkelkroken som är på det här skeddraget. Då tar man tången och bara tjo, där gick den av. Första fisken på den här, typ, vad kan det varit för mig? 5:e kastet. Om man räknar bort trollningen då. Bonnadragningen där. Edvin, du fick ju den här på multispin, så vi måste ju mäta här hur lång den är. Det är sant. Om det är tänk om det är guldpinn på den här, eller åtminstone silverpinn eller något. Så jag får, vi tar ett snabbmått i vattnet här. Kommer inte bli 100%igt, men tänkte släppa i den här fisken så att det får bli så här nu. Här ligger den. Du får kolla. Kolla. Den når inte guld, det är 57, 58. Ja. Men det är fortfarande jättefin fisk. Ja, det är en silverpinn. Och faktiskt min första regnbåge på vårt multispin-kit. Det var kul. Kvitto direkt på att Harekomola levererar. Nu börjar jag också få upp en fisk. Det är fighterna när man fiskar regnbågen som är det roliga. För att de är ju så himla starka, kan de på hoppa allt möjligt. Så det är favoriten med regnbågsfiske. Och jag känner att jag är inne i det deluxe nu. Nu kommer jag tro att det liksom hugger varje kast här. Så kanske det inte är. Eller så är det det. Tänk om det hugger varje kast. Jag tänker att ni gör det. Vi får se. Titta på det sjuka. Den kommer hugga. Ja, nej, ner igen. Den kommer ta. Vad händer? Vad i? Nej, den tog inte igen. Nej, du pimplar regnbågen nu. Du bara såg mitt bete försvinna. Det var inte den, det var 2 som föll efter. Var det 2? Det var 2. För det var inte den som föll efter först. Nej, Men varför kunde jag inte kroka? Jag vet inte. Det var busigt. Och varför huggar alla vid båten? Ja, det undrar jag med. De följer efter liksom in och så... Men det är ju sjukt häftigt att titta på. Ja. När de kommer sådär. Den är stor! Den är stor! Tobbe, den är skitstor! Vad i? Edvin! Den drar hela båten! Det kommer inte på plats i hoven! Den här är pissstor, Edvin. Den är PB! Det är PB! Jag tror det. Alltså, jag tror inte hur stor den var. Jo. Och du åker in mot land och mot träd.
Nej, nej. Nej. Den går in i trädet. Ut med oss. Den drar ju ut oss nu. Nej, alltså. Ja, den är stor. Jag vill upp den här fisken. Men hur ska vi landa den då? Ge mig hoven. Ja, det är bra. Men ge mig hoven. Fastnar hoven i alla spön. Edvin! Jag så. Ska du knocka mig? Knockout där. Alltså den är stor. Tjock. Det är inte jag som leker med fisken. Det är fisken som leker med mig. Den är stor. Och det sitter inte jättebra heller. Ja! Nej! Hoppa ut! Den är för liten hov. Kom inte ha den för en månad sedan så har vi med oss en leksakshov. Det här är över 60, Edvin. Den här är över 60 centimeter. 100% att den är det. Jag skakar. Alltså. Jag får sånt adrenalin av stora fiskar. Det här kan vara en PB-båge. Så jag måste väga den snabbt nu igen. Innan den hoppar i, alltså på riktigt. Betet har släppt från vad heter det, hoven. Så jag får bara väga den så här. Ja, gör det så får vi väga hoven efter. 3,99 med hoven. Så inte PB för att det är lite över 4, men det är en riktigt stor fisk som vi ska ta en snabb titt på. Alltså vilken regnbåge. Alltså ser du, Edvin? Den är stor! Här kommer jag med mått, vi rullar ut det så i vattnet här. Ska vi försöka mäta den här lika smidigt som innan då? Det är ju inte så himla lätt, men vi testar. Ja, vi kan ta på det hållet, det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Jag håller stjärten. Jag håller stjärten. 63-64. Inte 65 då? Ja, det... Ja, jo, det är det nog. 65. 65. Och vi ser om den vill simma tillbaka här då. Ner i djupet. Stort grattis Tobben, give me 5 på den. Tack, men vi måste väga hoven. Här har du vågen. Tack. Ska vi se. 0,56. I stort sett 3,5 kilo. Så det är första fisken har Arachemola. Var en sån. Vilken början här. Det är helt galet. 2 så fina fiskar så snabbt. Det här kan inte bli bättre. Eller kanske det kan. Jag vet inte. Men jag är över förvånad nöjd redan liksom. Det känns som att det kan smälla på när som helst igen. 2 saker. 1. Det verkar som att regnbågen står där det är vindstilla. För att vinden vände och sen så blev det vindstilla i den viken. Och såg vi vak där. Fick den här stora. Haft på. Nu har vi drivit ut lite mer i mitten av sjön. Inte sett ett enda vak, inte fått ett enda pill. Så vi ska köra tillbaka. Och nummer 2. Den här färgen matchar himla bra det här multispinnet. Samma färgkombination i stort sett. Även linan med det. Ja. Men här ska vi inte slacka linor. Vi ska åka tillbaka till vindstilla stället och ta en te. Ser du tuff ut när du ska ro nu också? Ja, racerförare här. Formel 1 körare eller liksom. Ny drift, nya möjligheter. Nu är vi uppe här igen. Det är vi, Edvin. Där din stora högg. Tror du att det kommer få en här? Ja, jag har bra känningar ändå. Jag har förtroende för det här hörnet på sjön just nu. Det känns som att de är här och håller på och åker runt och grejer. Och jag har märkt med det här betet, Edvin. Det har du säkert också märkt. Men det är supereffektivt och fiskar det supersakta. Exakt, för den väger ju typ inget. Så även om man fiskar jättelångsamt så sjunker ju inte ner, utan man fiskar rätt så nära ytan. Och regnbågar är ju ofta nära ytan. Ja, där. Va? Där. Men, alltså Tobbe, du är tokhet idag. Jag fattar inte. Du är galet het idag. Du är något... Där. Nej. Är det en sten då? Nej. Där. Nej men, du är helt galen idag. Det är jag också. Jag sa ju att det inte var sten. Tobbe, ser du plogen? Såg du min? Ja, jag såg plogen, men det kommer min här. Alltså jag vill inte ens se din typ, för att jag också plogar och hugg. Den är stor. Den är också fin.
Vad är det här? Ja, men jag tror vi hovar inte den här för att det är bara 10... Den är astjock Edvin. Den är stor också. Men det är typ bara så här 8-10 grader vattnet. Hade det varit så här 20 plus så hade man varit tvungen att liksom ta upp alla för då överlever de inte sådana fighter. Men är det så här 8-10 grader eller kallare, det kan liksom överleva de ganska mycket. Men vi tar krokaren här i vattnet. Det är ju nice att den där Berkley Massey har en stycken enkelkrok. För då är det ju lätt att smida ut krokaren här i vattnet. Alltså den är ju stor egentligen. Jag skulle säga att den där vägde mellan 2,5 till 3 kilo. Det är jättefin båge för den var så tjock. Ja, litet skeddrag som gungar eller vickar sig fram. Det här är häftigt alltså. Vi verkar verkligen ha hittat en fläck där det går många nu. Precis vid åtbryggan här Edvin. Ja, åtbryggan bakom oss. Vi vill inte ens hyra en båt här. Nej men! Du, den här! Den där! Eller? Det var kastat efter. Alltså, va? Den här är helt annan kaliber i Edvin. Fy! Vad? Du har hård spann. Ska vi hämta den på andra sidan sjön eller? Jag tror det. Alltså, jag tror den har tagit 50 meter lina. 60? Nej men, 70! Den är ju... Det är typ 60 meter bort. Men va? Den är på riktigt på typ andra sidan. Vet du, vi får ro dit Edvin. Jag gör allt för en kompis. Jag ror Tobbe till fisken. Då vet man att det är stor fisk på gång. Ja, man måste ro för att hämta fisken. Jag har aldrig varit med om det innan. Med hela skiten, hela spoler och allt. Då hade jag ändå hård spark på. Eller ja, inte superhård för det hade linan gått. Men... Det här är lite Tobbe, du vet, som när man är så här, i Kanada och fiskar star typ. Eller mal och får på en på 200. Ja, men nu behöver du inte ro mer. Ja, okej. Jag hjälpte tillräckligt eller? Ja. Den är fin. Den är jättefin. Den är så tjock. Det ser ut som en brax. Den är så hög, Edvin. Jag tror den väger 2,8 närmare 3 kilo här. För den är så tjock. Men den krokar vi också av och fortsätter fiska i vattnet. Jag sitter ju perfekt i mungipan här. Hej då. Oj, helvete. Är det din eller är det en annan som... Vadå? En jävla regnbåge som går efter mitt bete. Kolla, jag hade mitt bete i. Är det? Alltså den bara var bakom det. Den låg flaxade mitt bete i. Och sen så... Kolla. Nej men. Jag tror inte det är min. Nej, jag tror inte det heller. Den låg... Mitt bete låg i och spann och så bara såg jag att det var en regnbåge bakom. Alltså vad är det för dag? Vi tar ett kast dit åt er. Ja, jag gör det. Vi är faktiskt ganska hett här. Men det där var helt sjukt. Den simmade bakom bara och tittade. Det var tur du inte tog. Ja, då hade ju krävs lite i hela spöet. Det var faktiskt tur i oturen, eller vad säger man? Japp. Fast jag hade ju ingen otur. Det hade varit otur i turen. Så är det. Tobbe! Stim! Stim! Är det stim? Stim med 2 regnbågar som tänkte hugga på min. Men så typ fick de se någonting och då bara nej. Du fick se dig. Ja, akta nu Tobbe, akta! Är den där? Nej, men de kunde ju varit där. Det där var 2 stycken som jagade i par. Det var ascoolt var det. Tobbe har ju dragit ifrån här. TT on fire idag. Så jag fick för mig så här, han får ju allt typ. Jag fick en. Men jag fick för mig att det var mässingen på det här skeddraget. Alltså baksidan. Mitt första jag hade var ju gult på båda sidor. Nu bytte jag till en grön med mässing på baksidan. Och direkt efterfölj. Men det verkar de gillar det där blänket kanske. När den kommer där och blänker så. Men det känns nära nu för mig också. Fan vad hett. Kolla. Nej Tobbe. Vadå? Fan, jag kan väl inte långt på grund av att det blockar. Kolla exakt med jag då. Nej men alltså jag orkar inte Tobbe. När jag väl såg ett plask så ska du bara ta skiten för mig. Ja men det är som att sno godis från barn. Ja exakt. Du är helt tokig idag alltså. Men vänta bara tills imorgon. Jag känner att Meta är din grej. Meta är min grej.
Nej! Fuck. Ja, men den har gått runt en sten här. Du får hjälpa. Jag är min, men du fick... Men vad håller du på? Den släppte. Ja, det är synden straffa sig själv alltså. Gick runt en sten. Men jag måste ro in här. Det gick runt en sten och så släppte den. Men jag fick falla tillbaka betet. Alltså, det är kaosfiske idag. Det är så kul. Ja. Men det där fick du för att du snodde mitt plast. Ja, men det var ju verkligen som att sno godis som barn alltså. Ja, jag hoppas du får den nu, Edvin. Innan kvällen kommer här. Nu glider vi av så här. Där! Tobbe! Vid båtkanten! Vid båtkanten! Du fick en, Edvin. Helt galet ju. Att jag fick, då är det hette. Mässingen på baksidan av skeddraget. Kan det vara det som gjorde det? Jag vet inte, men jag vet att det sticker igen. Vadå? Åh, jag älskar det här fisket. Vad kul det är. Tänkte jag skulle göra så här bara. Titta vilken fin. Snabb titt på den här bara. Kolla. Vilken fin fisk. Vilket snitt vi har på den. Det är helt otroligt. Får jag släppa i den här igen. Så krokar vi av den fort. Med en riktig drömstart på regnbåge tills det bara drog ut helt när solen gick ner. Så vi har fått åka hem nu och sen så tanken att vi ska testa röding istället här på natten. Nej, det ska vi inte göra utan vi ska sova i det här huset. Så det var bara in och lägga oss för imorgon ska vi gå upp tidigt. För jag är säker på att nästa dag har mycket att erbjuda. Den här sjön tänkte vi meta regnbåge i för det är så himla kul när man kör med powerbait och har en liten ålabjällra och sen så bara plingar det till i toppen. Men jag blir så himla sugen nu att ta några kast innan vi börjar meta. För vi såg ett vak och jag känner mig lite för att kasta av mig så här. Eller vad tycker du, Edvin? Ska vi kasta av oss? Låter ändå lockande. Spegelblank sjö på morgonen och det är ändå bra att se så här om vi kastar, om vi får någon kontakt eller om det plaskar till något någonstans där. Då vet man ju vad man ska meta sen. Så vi kan ta ett par kast av, bara ett par kast, för sen ska vi meta. Tror vi kommer få någonting idag, Edvin? Jag hoppas det. Ny sjö, nya möjligheter. Här vet man inte vad som simmar. Jo, regnbåge simmar här. Ja, det vet vi. Men du vet sådär. Man vet inte ändå. För att, man vet ju vad som simmar, men man vet inte hur fisket kommer vara här. Nej, det vet man inte. Det är alltid det här som är med nya sjöar. Men förra sjön knäckte vi ganska snabbt. Men meter tycker jag alltid brukar leverera sen om man inte får på spinn. Svart. Där! Edvin! Kolla! Jag såg hela fisken! Oh! Nej, oj, vad stor skrik att vad fisken har dragit nu. Jag såg den flera gånger uppe vid ytan. Ja, jag med. Där! Jag fick den! Nej! Kan inte... Inte den kanske, men du fick den. Nej, Tobbe, nu börjar vi meta. Det kan vi inte hålla på med. Det gör vi. Okej, ett kast till. Vad håller du på att snacka om? Det är så fort man ser dem hoppa ytan, det är då de hugger. Det är så himla kul. Den är stark för att vara inte den största vi fått, men den är stark. Det är en rolig regnbåge, men jag tycker vi kan släppa i den här i vattnet också. Så. Då får det vara slutfiskat för spinnfiske för tillfället. Nu blir det rigga om till bottenmete. Och bra tips är att ha med sig 2 stycken olika spön. Ett till mete och ett till spinn. Så här har jag ett 4-delat Abu Tormentor-spö som är väldigt smidigt att ha med sig i bilen sådär när man ska iväg på fiske. Även om man inte är på väg ut på fiske så kan du ha det i bilen för det blir så litet så att om du hittar någon het sjö längs vägen du bara tackla upp och köra. 4 delar, ganska långt. Det här känns bra. Nu ska vi rigga upp meterna här. Och min fina spöhållare jag köpte också på Harakomola-receptionen där. Den måste testas. Här kommer jag Edvin med springpack. Springpack, alltså vad är det? Jag sprang långt nu. Jaha, du tror inte att det är att man ska fiska på våren då? Alltså spring. Inte att du behöver springa för att hantera det liksom. Jag tror inte det. Nej, det kanske inte är. Men det är många... Och det är blå deg! Neon Blue Glitter! Det är den vi har haft så sjukt fiske på innan ju. Yes, Tobbe, det var värt att springa hit med den.
Jag kan säga att den blå degen, den ska ut först, för den ska jag köra med. Den var så het ju. Vill du också ha blå deg eller vill du ha något annat, Tobbe? Jag vill ha fluo-orange med glitter, för vi fick ju bra på fluo-orange glitter igår. Det var inte så mycket glitter, men fluo-orange i alla fall. Ska ju matcha Team Galant-kepsa här. Så den här, jag ska se vad den luktar då, för den brukar alltid lukta så himla gött här. Extra cent glitter. Undrar om det luktar glitter eller vad det luktar för någonting då. Hur luktar glitter då? Glamour. Räka luktar det. Så vi får se vad din luktar då. Kan det lukta blåbär, Edvin? Det luktar räkor. Räkor, det är bra lukt. Det finns någon med vitlök också och sådär. Det kan med funka, men blå deg med räkor, det där ska vi ta dem. Ska testa en sån här degform som det kallas. Så man kan forma sin deg till den formen man vill här. Så då får man välja här nu. Vill man ha en chilifrukt eller ett päron format bete? Nu tror jag det är mask, Edvin. Mask? Det vore ju inte rimligt. Larv. Det vore ju inte rimligt. Det är klart det är chili. Nej, det är ju larv. Maggot typ. Stor fet maggot. Och droppformad liten grej typ. Jag vill ha maggot. Det tror jag. Nu har ju aldrig jag gjort det här tidigare. Så det blir lite spännande. Men jag tänker jag provar mig fram här, får vi se. Ta lite deg här. Sen tar man kroken så här, antar jag. Lägger. Och sen degen. På här. Sen tar man den här då och klämmer ihop. Ska vi se om det blir en maggot. Eller vad det blir. Eller om det blir chilifrukt som jag säger. Som att baka pepparkakor här på morgonkvisten här. Kolla! Kolla, det är som pepparkaksdeg. Plockar jag runt det som är runt. Och vad blir kvar? Jo, en ashet degmaggot. Så man kan kasta ut och meta med. Det blir ju häftigt ju. Ni ser ju mig här vad glad jag blev. Jag kör som vi har gjort förr i tiden, en liten droppe så här med orange. Och sen så har jag faktiskt med en sån här, en bankstick, som jag ska sätta ner i marken. Bankstick. Jag har med mig en bankstick. Alltid ska man ha de fina grejerna, Tobbe, alltså. Bankstick, det räcker med sån här rör och en liten sån spärr. Tänk på en sak. Din är blå, du kör med blått. Min är orange och kör med... Ja, jag kör blått och du kör orange, helt enkelt. Kolla där. Kötta ner den i sumpen bara. Ska vi ta och kasta ut då, Tobbe? Det låter bra det. Står vi här jämte varandra och jag tar lite åt höger här då. Där kanske? Ja, det var en ganska bra kast. Jag tar det, jag fick fisken. Ja, det kan du göra. Och sen lös livbroms nu då. Så att inte spöet flyger i igen. För det är du bra på. Det har hänt en gång. Det hände, ja. Det var grisigt. Jag har metet legat i sådär 10-15 minuter. Ingenting ännu, så då är det bara att veva in som jag har gjort här och kasta om. För ibland så har de vissa stråk där de simmar och sådär. Det är bara i igen. Kan du inte bara börja bjällra nu och bara sticka iväg här, Tobbe? Tycker det med. Ja, kom igen nu. Jag har ändå fiskat på ett tag. Men jag har sett lite vak på andra sidan av sjön här. Så jag tänker att det går så högt det på väldigt bra där det vakar. Så nu får vi byta ställe. Se om det kan leverera. Ny brygga här då. Och nya möjligheter. Som jag sa innan, ny sjö, nya möjligheter. Men nu är det ny brygga här i alla fall. Och jag har faktiskt riggat om lite här nu. Ett flöte. Jag ska testa flötmeta här. Det hängde med i det här kittet till regnbågen från Berkeley. Jag ska prova lite flöte, kasta ut, fiska lite mer aktivt kanske. Fiska av och så åker flötet med vinden lite sådär. Kanske är hett, aldrig provat innan. Jävlar! Tobbe! Tobbe! Jag har den! Jag bara kände hur du bara slet i linan, alltså jag var inte med! Jag satt med linan i handen typ och höll på att fippla lite. Och så bara så slet någonting. Vad kul! Ja, skitkul! Det var hett. Ser lite bättre ut. Jag tror det. Kommentarrullen får jobba. Du kämpar nog brutalt med mig. Kommer jag få upp den sittandes på en brygga här. Den är fin. Yes! Vi måste ta in den. Varför sitter jag kvar här för? Den vill ju...
Kom igen. Lite lättare att landa här än från båt faktiskt. Här kom. Så här ser fisken ut. Sump! Den här fisken ska faktiskt bli en matfisk, tänkte jag. Annars hade vi tagit hoven och inte lyft upp den så här. Så det här ska bli en matfisk. Men titta vad fin! Typ 2 kilo kanske eller någonting. Riktigt bra. Nej. Det får bli faktiskt en avlivning på den här nu. För den är för vild. Blåa degen, den sviker aldrig. Så den ska ju på kroken nu igen. Degar vi på igen här. Jag klumpar på en rejäl kluns här. Åh hej! Solen skiner, himlen är blå. Och man sitter och kollar på sitt flöte och väntar på att rullen ska börja skrika. Tobbe! Dra! Jag såg ditt flöte bara drog. Ja, vad kul! Det här är så himla kul! Det här är hoven. Tack. Fighta in den här nu. Jag ska. Att den går in i din lina. Den var ljus. Ja, fin! Nej! Den går upp i land. Där är den. In i din lina. Sluta vara i min lina, regnbågen. Nu. Kom igen, TT. Ja! Snyggt! Ha! Bra jobbat! Det var kul när flötet bara drar. Och sen så typ 5 sekunder efter bara ser man linan bara... Säger det. Det är turbobågar alltså, TT. Ja. Jag kan säga den här regnbågen, den fick ändå plats i hoven jämfört med den första jag fick. Det här är också en jättefin matfisk. Titta vilken fin regnbåge här. Supernice. Den här, alltså de fightar så mycket. Hur stora de är? Är de jättestora fightar de något extremt. Och är de små så fightar de bra också. Ganska bra krokad. Längst ut. Den här fina regnbågen får avsluta det här äventyret nere i Harasjömåla. Riktigt grymt spinnfiske på de här Masu från Berkeley igår med grymt snitt på fiskarna. Och den blåa degen levererar du i vanlig ordning. Så vill ni kika in det där springkittet som Tobbe kan komma springandes med genom skogen, så får ni göra det och ha ett riktigt lyckat regnbågsfiske under året. Ha det bra allihopa, så ses vi i nästa video. Tja!